Kolla tifot, kolla tifot. Det ser ut som ett gäng femåringar. AIK har bättre tifo på bortaplan alltså. Va? Vad du än kan säga så kan du säga att vi hade i vilket fall bättre tifo. Ja, det är... Eller hur? Vad tror du? Ja, jag tror så här att Bayern har ju själv sagt att de gjorde sin absolut sämsta match hittills under den här säsongen då, just mot AIK borta. Det kan mycket väl vara så, för att med tanke på var AIK ligger så, vi tyckte att vi var skitbra då. Då trodde man väl att oj, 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 vi kommer säkert till de fyra eller någonting sånt där. Men det gör vi ju inte, så att det var väl de som var dåliga då, samtidigt som AIK utnyttjade det på ett bra sätt. Så att de är väldigt revanschugna. Men jag tror också att det här med derby, va, det är någonting, det är lite AIKs grej, det är våran grej, va. Vi förlorar inte så många derby. Vi kommer inte förlora idag heller. Jag tror inte vi kommer vinna heller. Och jag tror på att det blir inte 0-0, det blir inte 1-1. Men jag har tippat 2-2 faktiskt. Det är det mest svårtippade resultat som finns att få in. Men jag säger 2-2. Klart slut. Har du tippat det? Ja, 2-1. Till? Läget. Ja, det är bra. Han är lite lik Lasse Kronér, den här tränaren, tycker jag. Det är ingen fördel att vara i för sig. Får höra lite södersnack nu då, på engelska. Det här är Ladebäck. Oj, vilket jävla lag. Ja, grabbar, det kommer inte gå idag heller, hörni. Nej, det går inte. Det går inte att vinna ett derby i Hammarby. Det går inte. Hur gick det mellan Djurgården och Hammarby? Bajen vann. Jag vågar inte säga det högt, men nu har vi slagläge. Men någon gång måste vi kunna ta vara på det. Ja, kom igen. Fan, det är svårt. Hopp, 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 hopp. Vad gör han nu då? Och gör han? Men vad gör människan? Vad gör han, Nordfeldt? Du vet vad jag tänker säga, va? Ja. Vi ska ha en ny första målvakt, tycker jag. Fan, missan. Han är ju helt... Han är fullständigt vansinnig grej, alltså. Ja! Nej! Nej! Åh, oh, herregud! Vilket jävla mål, hörrligt. Vem var det där? Var det Pitas? Det är klart. Va? Det är klart. Va? Det är klart. Va? Det är klart. Fy fan, vilket mål det där höll på att bli. Den var snål och den var snål och den var snål. Kolla Pitas, jävla som var snabb han är. Såg inte du att han breddade där, Modesto? Bra spel, bra spel! Han ligger en liten chip. Så jävla snyggt gjort, alltså. Nu blir du luggad, gosse. Nu blir du luggad, gosse, när du går fram mot honom. Nej! Han fixar det ändå. Det där jag sett, förut, att han har en benägenhet att få bollen lite liksom långt ifrån framför sig, va? Saletros! Ja, nästa. Ursäkta. Nej, lugnt. Åh, bra, Otte! Vilka jävla språngnick! Såg jag. Där! Ni framför honom! Vad gör han? Men snälla, där måste vi kunna sätta tack. Men inte till, varför ger han det till den killen? Det fanns ju en här som var naken. Bra gjort utav. Nej, men det kommer ju ingen, måste titta först! Han kan inte slå en passning, det är bara blind då. Har de haft 5 avslut? Är det med förra matchen också, eller? Jag tycker det. Vad menas med avslut? Jag skjuter mot mål. Om man skjuter en 5 meter utanför, är det ett avslut då? Alltså? Det är klart. Va? Det är klart. Visa att ni vill ha bollen. Visa att ni vill ha bollen. Kolla där, som Lotean gör. Han visar att han vill ha bollen genom att göra så. Boll. Nu, skjut. Åh! Toja! Saletros! Ja, den är rik. Vilken jävla passning! Fan, vad snyggt det där är, alltså. Ja, det är riktigt. Jag bara skjut. Jag tror du var offside först. Ja. Ja, det kan det kanske vara, men vet inte. Ja, det är ju Pitas mål ändå. Var det Faraj? Ja. Det var Faraj! Det var ju på tiden. Det är ändå Pitas mål, det är han som vinner den där. Skapar det här läget. Nej då, Kurtulus. Eller är det han som kämpar till det? Där vinner han och får en smäll, ja.
Men alltså Saletros! Oj, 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 oj. Ja, jag tänker inte skrika för mycket nu, men vi har tappat 1-0 förr. Ja, i år har vi ju gjort det. Det var skönt att få första målet i vilket fall. Ja, det är viktigt. Ja, det var en bland de mest iskalla passningar. Ja, bra alltså, Modesto. De här två killarna, Pitas och Faraj, måste gilla att spela mot en trebackslinje som är så löpstarka och så, va? Ja, men det är bra. Det är bra nästan hela vägen. Jag skulle vilja att den där 19 fick göra ett mål också. Ja, det ska vi se. Mitten. Så tappar han. Man vinner alla de där. Luktar det mål. Vilken jävla retur han släpper alltså. Ja, men det är ju, vad heter det? Det är återigen, alltså, nej. Det händer ju varje gång i år att de gör mål och släpper in ett snabbt mål. Nej, det är inte offside. Det är inte offside. Fan. Åh, gud. Så enkelt mål. Oj, oj, oj. Vad och så det. Ut. De måste titta lite. De måste bredda blicken lite. Jag tycker också. Passningen ska ju komma här. Eller hur? Det är att man ska inte ge Bayern ett mål. Det är då de börjar spela bra. Det är när de kommer i det här läget. Det är då de börjar spela bra. Det är målet som vi släpper in då. Det stora problemet är... Kolla, de vinner alla sådana där. Bara studsa till dem. Och kolla, går inte ut här. Det är deras match. Spelet i det egna runt och i det egna straffområdet är för dåligt. De måste ju ta bort Besara för fan. Ja. Men vad gör han? Värnamo. Men jävla Värnamo vet man aldrig vad man har. Det är därför jag tycker att det är viktigt. Nu ska vi hålla på Värnamo så att de är klara till sista omgången. För att jag ger mig fan på att den matchen kommer att ha betydelse. Ja, jag tror vi är klara då. Du tror det? Bra, vad härligt. Mm. Du är ju sån här fotbollsexpert, så då tror jag på dig. Bra, nu vinner vi dem där, det är viktigt, kom igen. Jo, men nu är vi uppe i den här positionen. Då är AIK jättebra, spelar jättebra när de kommer över halva liksom. Nej, ja. Djup! Hopp! Jag kan inte nicka alltså. Men varför nickar han inte mot mål någon gång? Bra, Saletros! Varför skjuter han därför? Snyggt. Titta vad de håller på, vet du! Ta ner den på brödet! Ta ner den istället, ni har ju tid att göra det. De slår ju undan det som det är damfotboll från 40 år sedan. Jaha, farfar köper lite mat, så han kommer missa första minuterna här i andra halvlek. Bayern gör ett byte, Jurkanovic kommer in, Sadiko går ut. Offensiv byte, antar väl att Besara går ner till en defensiv position. Ska jag se om första halvlek, jämn sådan, ganska rättvis med 1-1, men synd bara att när vi har 1-0 att vi inte kan fucking hålla det för en gångs skull. Men, nu tänds det på här, fint att se. Där, jag Faraj, kom igen! Nej, inte rätt gubbas, helt... Fixa frispark åtminstone. Frispark. Åh, dragen. Solklar. Han blir... Ja. Såja, Halle! Men där. Han gnäller på den. Oj, Degerfors 1-0. Det är en sån säsong alltså. Helt jävla sjukt. Alltså, BK-äcken. Den här är till er. Jävla super alltså. Degerfors 1-0. Hur fan är det möjligt alltså? Allvarligt talat. Kommer händen från häcken nu? Ja. Va? Det är för dåligt. Vilka jävla grisar. Åh, vad bra. Kan vi stå onside? Hur fan kan det där vara offside? Fan, jag ska vara med direkt. Nej, vad fan gör Milo där?
Bollen kommer in i straffområdet. Strul. Varenda gång. Varför då? Min livsform är man på frisparken. Nej, ingen bra känsla. Jävla sjukt alltså. Vi ska bara förlora. Vi ska bara bli indragna i skiten där nere. Ja. Hur kan vi tro någonting annat? Hur fan kan vi tro någonting annat? Det är bara dumt att tro någonting annat. Men det är bara så. Alltså. Det är så jävla tråkigt. Allting går emot. Hela tiden liksom, känns det som. Nej, vad är det för jävla? Det där inspelet var väl inte bra. Varför kan vi inte ha någon som kan utmana i boxen för? Din jävla idiot! Varna honom sen! De kan ju inte försvara sitt eget straffområde. Det är därför de ligger där de gör. Ja, det var kul så länge det bara. Får vi på ett ännu en match. Då vinner säkert allsvenskan här man blir. De är så jävla bra. Ja, snyggt. Det var bra. Ja, man undrar ju alltså. Frågor på det. Har AIK haft någon hörna idag? Nej. Inte en enda hörna. Snacka om kullan då för helvete! Bra. Oj, oj, oj. Fan, vilken passning om nykillen. Ja. Selina, kom igen nu boys. Han behövde 10 minuter för att göra något bättre än vad Fischer gjorde. Res! Nej, det där var väl ingenting. Res det. Nu ska hon bara filma, vet du. Ingenting är omöjligt, sa flickan. Visa lite. Krigar. Åh, vad snyggt. Skjut! Hey! Nej, vi får en sån där grej. Han var inte inne i många minuter innan han gjorde ytterligare ett mål med jävla dansken. Så ja. Ja! Åh, vad bra. Ah! Jag gillar den där jäveln. Det är fint. Bara 3 mittfältare. 8 där. Jag visste inte ens att nummer 8 fanns i AIK i år. Det är nytt va? Nej, han tog Billis. Han tog Billis? Ja, det gjorde han ja. Är det några som kan släppa in ett mål till ett sånt här läge, då är det ju Bayern. Och AIK såklart. Mer AIK. Ja, ja just det. Men Bayern har alltid haft en förmåga att... Inte en hörna. Pressa! Tempo, gubbar. Tempo! Nej, jävla dåligt! Fan, alltså det är så tråkigt. Nu tog... Det var bra utav Nordfält, men nu låg vi ju rätt på returen. Han var på att tappa den. Alltså. Kvick snubbe där. Fan, han har bra fot alltså. Hörna! Hörna! Yes! Kom igen nu för fan! Kvittera det här! Kom ner nu! Så kommer en sån där jävla lång jävla hörna! Varför kan de inte slå hörna? Seb! Kom hit och lär dem! Så fort de lägger sig ner så är det frispark. Han stöt alltid fel! Svår passning. Han är bra alltså. Fan, han kommer vara nyttig. Spela på ytorna! Nu måste någon våga någonting. Någon måste våga nu. Vilken jävla bollar han slår! Åh, dansken. Hade han gjort ett mål till, då hade man ju helgon förklarat den där. Nej, felaktigt jävla fitter. Det är inte offside. Nej. Åh, fan. Vilka jävla mål man har på AIK under senare tid alltså. Det är ju ribba in och kryss och hela skiten va. Man får inte det där lilla extra flytet va som man måste ha va. Får man ens upp hoppet för? Jag visste ju att det skulle hända. Vi gör 1-0. Nej, tappar inte 3-1. Vi gör 3-2. Nej, tappar inte 2-1. Två stycken rakt i krysset alltså. Nej.
inte på kladda på varandra då. Sätt igång spelet din jävla fegis. Han får inte göra mål alltså. Ah, det ska jag ju ta av sig. Det var lite samma läge som han fick på deras kvitteringsmål där. Ta bort! Hur kan det komma sig att Hammarby-killen får gå omkring med bollen sådär? Då ska ju han bli varnad. Ja, du har tappat kontrollen för länge sedan och det gör du i varje match. Så det är ingenting nytt. Såja! Bra! Härligt att se! Precis så ska det se ut. Det var det jävla Rafferty som fick en riktig tryckare utav Durmaz. Ja, men det är vägen vi ska ta oss. Klart slut.